kommer så är det inte för att jag har bränt mig, utan det är för att det är så himla vacker soluppgång. Riktigt fint från balkongen. Och Ine, hon mumsar i sig det sista av frukosten. Sprida havregröt. Äntligen! Ja, ja. En vacker soluppgång kan ju som vi vet snabbt förvandlas till ösregn, också i paradiset. Men vad gjorde väl det när dagens höjdpunkt var inget mindre än ett äkta djungeläventyr? Några mexikanska specialiteter i magen och sen var det av. Welcome, welcome to Cozumel Island, welcome to Cozumel, Mexico. Now we are going to the jungle, where we are going, nobody lives. No hotels, no restaurants, no beach areas, no houses, no people, just the jungle, guys. Vi ska alltså hitta en taxi. Vi ska ta oss till en strand som heter Chankanab. Jag tror det är Chankanab. Det är liksom ett superfint beach resort. Det ska vara 4 minuter från havnen. Gott tips. Efter några minst sagt leriga timmar på fyrhjuling avrundar vi vårt Cozumel-äventyr med lite sand mellan tårna och ett härligt hajfritt bad. Och ombord på fartyget väntade ett väldigt spännande uppdrag. Hello? Hello, we are here to meet the captain. Okay, this is waiting you then, push it off. Thank you. Jag tror vi har lite starstruck. Vi står där som två i rötterna. Det här är jättespännande, för vi är med liksom, verkligen in i det innersta. Alla som styr, jag vet inte vad de heter allihopa som styr. Alltså jag vet inte vilka funktioner de har, men de är väldigt viktiga. Ja, det är gud att vara med Jenny på jobb. Och se hur de fungerar. Idag har vi haft tur att träffa självaste kaptenen på Harmony of the Seas. Du får gärna introducera dig själv. Ska jag det? Ja. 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 Hej, jag heter Johnny Favel och jag har den glädje och ära av att vara kapten här ombord på Harmony of the Seas. Välkommen allesammans.
Ska vi få följa med dig lite i det dagliga arbetet nu? Kanske? Det kan du få. Bra. Ja, nu är vi ju på broa, navigationsbroa. Mm. Så nu ska vi jobba lite och sälja skivet ut från KSML. Så får vi se vad vi får där. Är det bra för att ta här? Ja, väldigt bra. Jag vill gärna köra båten om det. Det är ingen problem. Det är bra. Det är långa stöt. Trycker du på den? What happens when I do that? Blås i hornet. Så täller du till tre. Trycker ner 1, 2, 3. Slapp den. Ja, bara gå här. Perfect. Good job. Oh, this is a big moment. Ja väl. Ja väl. Vad sker vi ser svinger nu då? Ja, då svinger ju hela skuta. Ah. Ja, det är ju stora ratta. Du hade väl förväntat ett svart treratt och skiffern står ja, svänga. Nej, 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 det var det bara. Jag kommer lite grann här vägen. Vad är nog lite mer då? Ännu mer? Ja, nu ser du nog bra. Ja, det går fint. Det är fem. Ja. Så det ser bra ut ja. Mm. Nu ser vi svinga lite. Det var bra. Då kan du komma tillbaka till mitt skift igen. Sånn, ja. Har du styrt båt før? Nei. Første gang? Ja. Ja. Det er ikke verst, men verdens største da. Nei, det er ikke verst. Så det er gøy. Det er skjønt å bare sitte og ikke gjøre noe i kveld og bare... Det er så deilig å ikke tenke på hva jeg skal spise. Ja. Titta, nå forsvinner den bare på månen. Mm. Lite dramatiskt där.